Den här låten bygger på ett riff som låter så här i introt och i refrängen. 1, 2, 3, 4. Så här ser vänsterhanden ut i långsamt tempo. 1, 2, 3, 4. Och så här spelar du i högerhanden. 1, 2, 3, 4. I versen kommer samma riff men utan första tonen. Så här. 1, 2, 3, 4, 1. Bryggan, kådan och slutet på introt spelar vi med kvintakord eller så kallade mackor på helnoter. Så här. 1, 2, 3, 4.